Snart drar Ria igång igen. Programmet om dina pengar, prylar och rättigheter. Vi behöver din hjälp. Vad tycker du att testpatrullen ska testa? Så här såg det ut förra säsongen. Om du ska smyga på något så kan det gå bättre. Jag åker upp. Kör! Testade då. Men nu behöver vi era nya idéer. Så mail bomba oss på rea@svt.se eller tipsa oss på sajten. Nu kör vi. Hör du mig? Ja, det gör jag. Hejdå. Hejdå.